Och nu är frågan. Vad har de här tre filmerna gemensamt? Johansson, vad fasiken håller du på med? Är du klar över vad det är du håller på att hantera här? Den där är dyrare än både trucken och du själv. Det är om... Företagsförsäkringen räcker inte till för det här. Ansvarsförsäkringen räcker... Du har väl gått kursen? Jäklar i mig om du inte har gått kursen, hör du. Nu... Hur är det med dig? Jag ska se upp mitt lån. Vem? Banken. Va? Ja! Nej, men så kan man inte... Nu kommer Oskar att lämna mig. Hur ska jag göra? Men vi behöver inte oroa och få titta på den. Nej, sluta! Jag vill inte sluta! Ta det lugnt, människa. Jag orkar inte mer det här. Dig. Har du läst det här? Det här är ett standardutskick om räntehöjning. Det kommer varje år. 0,1%. Vad hade de gemensamt? Stress. Alla handlar om olika stressade situationer. Film nummer ett. Den här urtypiska, renaste formen av stress. Själva flykten. Vi springer på någonting som är farligt. Vi springer för att komma undan. Den pågår ungefär 5 minuter. Och efter det så har du antingen kommit undan och kroppen kan börja lugna ner sig. Eller så har du inte kommit undan. Och, ja. Film nummer två. Det här, det kom faktiskt lite grann som en överraskning för oss. Det här är nog den absolut mest lömska formen av stress vi råkar ut för. Det är att arbeta i en hierarki. För att här har vi den här ständigt pågående konflikten mellan vårt inlärda, någorlunda civiliserade beteenden och den här nedärvda survival of the fittest-kampen som alltid är med oss. Och det lömska i det här, det är att vi på något sätt tror att vi kan anpassa oss till det. Att kroppen vänjer sig med det här. Det finns inte en chans. Inte en chans. Ifall den här stressen fortgår under längre tid så kommer den bli direkt farlig för oss. Film nummer tre. Det här är så onödigt och dumt rakt igenom. Att om vi inte har några riktiga hotbilder framför oss så kommer vi inbilla oss. Och nu ska ni inte tro att bara för att det är en inbillad hotbild att stressreaktionen inte blir likadan, den är exakt samma. Så att kroppen kommer gå på helspänn och för någonting som inte ens existerar. Och den här blir precis lika skadlig i längden som all annan form av stress. Och allt det här skapar stress. Och stress är inte bra för oss som tycker om vår psykiska hälsa. Tja, så vad ska vi göra då? Tja, nu är vi där igen med den här. Balansen. Saker och ting kan vara ett elände. Och vi kan vara jättestressade. Men kom ihåg att bara vi hittar återhämtning så klarar vi stress ganska bra. Och klarar vi stress ganska bra, då har vi stora chanser att behålla vår psykiska hälsa. Gör något kul. Gör någonting som du tycker om. Gör det bara för din skull. Bry dig inte om vad andra tycker, utan gör det bara för din skull. Och allting som kan sänka pulsen. Och allting som kan få dig att känna att...